Hej, mitt namn är Cornelis. Jag är 34 år och jag jobbar som stadsplanerare och Stiftelsen Tryggare Sverige. Hej, mitt namn är Katarina. Jag är också 34 och jag jobbar med grafisk formgivning och webbproduktion. Hej, jag är Marek. Jag fyller snart 6 och jag ska snart gå i skolan. Hej, jag heter Kasper och jag fyller och min farbror fyller glädd. Hoppsan! Och vi är familjen Utenborget och vi bor just nu i det fina Gustavsberg utanför Stockholm. Men vi vill gärna testa på att bo i Tornedalen. Så! Ses där! Vi cyklar!